baby, she saw you, the lover that I told her would last. Seems like colors, it spoiled us. In silence, well, it told us to talk. They say action speaks louder than words. A good and you let your guard down. The silence you scared me and the colors have made me blind. Too much a good and you let your guard down. Crossing the waters. Kirsti, vad säger man? Ja, vad säger man? Alltså, vet du, du har rätt. Du har alltid varit snorbra, alltså. Men det är som en film som har släppt nu. Det är som att du kliver fram och är bara kristallklart och du är mer i kroppen. Du känns också liksom vuxnare, manligare, större på alla vis. Och ditt känslouttryck är liksom, river ju upp den innersta själen. Mm. Verkligen. Det är också en spännande kväll för Anders Bagge och mig som låtskrivare och Nicky som hitlåtetyckarexpert. Att få... Eller bara som publik. Ja, eller som publik. Men jag måste säga att det är underbart. Det här. Du är en mycket, mycket stark låtskrivare. Jag tror du vet om det också, men jag vill säga det ändå. Och så känns, om jag skulle ge dig något slags... så här, Gustav Norén och Björn Dixgård från Mando Diao i ett. Båda dem. Det är du. Det är bra hyllning. Jag måste säga en sak, att, och det kanske kommer låta jättekonstigt. Jag skulle gärna vilja ha den här låten på min CV, att jag hade skrivit den, men jag kommer inte snå den från dig. Det här, du levererar låten på ett sånt sätt så att man förstår att det är du som har skrivit den. För du, precis som säger, you pour out your heart. Helt jättebra, verkligen. Tack så mycket. Ja, av allt jag fick höra under audition-turnén så var faktiskt din låt det jag kom ihåg. Och jag, om man har följt mig i då så vet man att jag inte alltid är förtjust egenskrivna låtar med gitarr. Men det här som hitlåtexpert, det är en hit. Och framförallt tycker jag att ikväll har vi sett tre låtar som håller betydligt bättre kvalitet än flertalet låtar som ligger på topp 50-listan i Sverige. Oj, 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 oj. Det är fint.